Så där, Adam Bergmark Wiberg, klar för ÖIS. Yes. Hur känns det? Känns jättebra. Riktigt grymt faktiskt. Det gick fort, tror du? Det gick fort. Det gick fort. Det var väl flytten som man tänker att det går fort. För några dagar sedan liksom man möblerade lägenhet i Stockholm, nu möblerade lägenhet i Göteborg. Men det är kul, det känns bra. Om du ska beskriva dig själv som spelare, vad är det folk kan förvänta sig? Nej, men folk ska förvänta sig en offensiv spelare, en anfallare som gör mycket mål, jobbar hårt för laget. Jag är väldigt snabb spelare och väldigt uthållig, så det är väl det. Hur kommer det sig att det blir ÖIS? Nej, men det kändes som att ÖIS var den klubben som kändes rätt för mig. Det är en fantastisk fin klubb, man vet att det finns väldigt bra faciliteter här, bra spelare runt omkring och det känns som att de har något riktigt bra på gångar, så att just det valet var enkelt. Hade du någon koll på ÖIS innan? Det är klart man har lite koll på ÖIS. Jag har inte superbra koll. Det var väl när jag visste liksom att det började bli liksom lite snack om så här, ah, men Örgryte och så. Så att då tog man reda på lite. Men generellt sett har jag inte så bra koll faktiskt. Slutligen, vad har du någon hälsning till ÖIS? Nej, men det är väl att det känns sjukt bra här. Riktigt roligt. Vi ska göra den här säsongen till en fantastisk säsong. Ska vi fan vinna den här serien alltså.